IT-området har på bara 30 år gått från en hemdatorrevolution till en av världens kanske mest dramatiska omställningar vad det gäller hur vi kommunicerar, arbetar och handlar. Den lagliga sidan är dock något som snabbt sprungits förbi och långsamt fått försöka komma ikapp för att stävja oetiskt beteende. En som har sett utvecklingen från sidan är Håkan Andersson, åklagare i Östersund. Nu är han här för att förutsättningslöst titta på IT-säkerheten och lagen. Välkommen Håkan, varför ska man ta legala råd från dig? Eller kanske lite vänligare fråga är, vad har du för bakgrund? Hej, tack så mycket. Min bakgrund är att jag är utbildad jurist och de senaste 8 åren har jag jobbat som åklagare. Men frånsett det så är jag ju aktivt intresserad av både teknik och juridik. Och varför man ska lyssna på mig, det behöver man absolut inte. Jag tycker väl att det jag säger får väl bedömas för sig själv. All right. Jag har postat en tråd på Facebook där folk har fått ställa frågor som jag nu ställer till dig. Och sen har jag skrivit några egna också. Jag tror vi ska börja med en enkel fråga. Anders på Facebook skriver att jag alltid undrat om det heter legala eller juridiska frågor. Så där har du en fråga. Ja, det var en bra fråga. Båda orden kommer ju från latin. Juridik kommer från jure och det betyder rätt. Medan legala kommer från lege och det betyder lag. Själv så föredrar jag ordet juridik då rätt och rätten är ett bredare ord och en lag och passar bättre vad jag tycker att jag sysslar med. Ja, okej. Ja, det är en enkel fråga men den måste ställas. Kanske inte så IT-säkerhet dock. Ja, men vad som helst. Jag är öppen för det mesta i frågeväg. Ja, absolut. Ja, men då så. Vi kör vidare. Ja, och vi har även fått frågor om hur det är med Cloud Act, Stored Communications Act och ja, nu senast Schrems 2-domen. Det här har diskuterats tidigare i podden, men nu ställer jag frågan till dig. Har vi som vanliga användare tillräckligt med skäl att lita på att vår data i molnet är säkert? Och kan den svenska lagen hjälpa oss om vi råkar illa ut? Det här är ju när tekniken och politiken möts och att data inte riktigt känner nationsgränser på samma sätt som det tidigare har varit. Inom Europa så har vi samarbetat och fått igenom den här GDPR2 och den är ju som så mycket annat när det gäller lag och lagstiftning, en kompromiss mellan väldigt många olika intressen. Det finns en grundläggande olikhet i synen på mellan hur vi i Europa hanterar data och hur USA hanterar data. I USA så tror man mycket på öppna data på den federala sidan och man låter företag göra ungefär som de vill eftersom de har ett så pass vidsträckt yttrandefrihet. Men om vi ser då till den vanliga användaren, vad kan han eller hon lita på? Jo, i Sverige så har vi ju vi har ett fritt samhälle och jag tycker att man kan uppnå en god säkerhetsstandard med kommersiellt tillgängliga produkter. Men det är ju en fråga om hur mycket användarvänlighet du vill offra. Ser man till lagen så är det ju inte brottsligt att använda kryptering och det är inte brottsligt att använda säkra operativsystem och så vidare. Men om man vill vara helt säker då ska man ju givetvis ha en dator med ett säkert operativsystem och kryptering som inte är anslutet till nätet och som aldrig liksom går över en nationsgräns så att säga. Ja, för det var lite grann ett problem, är det inte det? Att nationsgränserna, om mitt datacenter jag har, mitt data i, ligger, vi säger, på Irland, då är det alltså irländsk lag som gäller, eller? Ja, många, och det här blir ju inte bättre av att olika länder har kommit fram till helt olika svar på det här. Ser du till exempel på Encrochat och sådär så har fransmännen kommit fram till ett svar att informationen tillgänglig för oss här i Frankrike, det vill säga kan vi logga in eller på något annat sätt bereda oss tillgång till datan, då får vi ta den. I Sverige har vi inte riktigt tänkt färdigt och det hänger ju väl ihop med det du sa om att teknikutvecklingen har sprungit ifrån lagen. Vi är ju väldigt
vi har inte bestämt oss om det här med husrannsakan på distans, det vill säga att man loggar in på ett konto och sådär. Om jag till exempel vill in på ett Facebook-konto, då ska jag gärna begära rättslig hjälp från USA. Även om datat kanske rent fysiskt ligger i ett datacenter i Luleå. Ja, okej. Ja, det är en intressant fråga. Medan till exempel The Cloud Act, den säger ju det att även om datan ligger på ett datacenter i Luleå så kan de fortfarande ge ett domstolsföreläggande till Facebook att producera datan från USA. Just det. Ja, men det där är ju märkligt alltså. För det jag tänker är, om jag har min mail hos Amazon eller Microsoft eller ja, Google helt enkelt, har jag någon möjlighet att säga nej, men jag vill inte att mitt data ska ligga på Irland, jag vill ha det i datacenter i Belgien. Är det möjligt? Ja, då är det väl förmodligen en fråga om du är tillräckligt stor aktör för Google att bry sig om dig. Men om du bara har ett gratis konto på Google till exempel, då kan du ju inte ställa några krav. Nej, men det kan jag förstå. Men samtidigt om jag säger så här, ja, jag har ett gratis Gmail-konto, säger vi då. Hur vet jag att, ja, även det ligger ju för närvarande faktiskt i West Virginia. Hur vet jag det? Kan jag ens få veta? Det finns någon lag som säger att jag har rätt att fråga leverantören exakt var mitt data ligger. Du kan ju fråga Google enligt GDPR och deras data eller deras personuppgiftsombud, vilka data har ni om mig? Men jag vet inte riktigt ifall det här innefattar rätten att få veta precis var datat är lagrat och så. Och det är ju det som främst tvådomen i någon mån handlar om, att data överförs i det här fallet främst till USA. Men det är ju någonting helt nytt egentligen, att vi förväntar oss att kommersiella aktörer ska behandla vår data säkert. Ja, och inte riktigt helt klart under vilken jurisdiktion då alltså. Exakt. Det är ju det att ser du på internet så är det ju ett system som fungerar över jurisdiktionsgränser, över landsgränser och politiska gränser. Och det fungerar på samma sätt och enligt gemensamt överenskomna tekniska lösningar. Men lagarna är olika på så många olika ställen. Tittar du på andra mera icke-demokratiska regimer till exempel, de bygger ju gärna om förutsättningarna för sitt internet så att de lättare kan kontrollera vad deras medborgare har för sig. Det är ju ingenting som vi åtminstone medvetet gör eller ägnar oss åt. Men du har fortfarande den kommersiella sektorns intresse av att få persondata och kunna marknadsföra och göra nya produkter och lösningar. Ja, men det tycker jag var ett vettigt svar. Kanske inte riktigt det man hade hoppats på, men det är krångligt alltså. Så vi går vidare och tittar lite grann på det här med SSL, eller ska vi säga TLS, eller ska vi säga HTTPS, alltså möjligheten att kryptera förbindelser huvudsakligen för ja, webbtjänster och saker. Och det används ju för att kryptera förbindelserna, och vi har haft det här på tapeten senast förra avsnittet om huruvida datacenter ska få bryta din kryptering för att kunna läsa ditt data. Så, vad säger den svenska lagen om det? Den svenska lagen har ju olaga dataintrång. Och det är ju en fråga om vad det finns för avtalsrelation mellan dig och det här datacentret. Om det är så att det bara är att de ska förvara ditt data och så, då har de ju inte rätt att olovligen manipulera eller bryta någon slags kryptering och så vidare som du har lagt in. Men på samma sätt så kan ju det avtalsförhållandet mellan dig och datacentret innebära att du inte får lagra krypterad information hos dem. Ja, och jag antar att jag även kan säga att men vi förbehåller oss rätt att titta på din information, eller? Ja, precis. Men det ska ju i sådana fall stå i avtalet. Återigen, många av de här företagen har ju en väldigt lång privacy policy och så vidare. Och det är ju det att ett företag försöker ju alltid att ha liksom maximal frihet i förhållande till sina kunder. Det ser man ju på de här
jättelånga cookie-samtyckesknapparna och sådana saker som finns nu på snart sagt varje hemsida. Din privatinformation är viktig för oss. Jag skrattar varje gång jag ser den. Ja, och ja, den är ju viktig i dess liksom sammansatta form, sammansatta med tusen, tiotusentals andra, och även då ta till exempel som vi har sett nu i valrörelser i USA och andra så kallad microtargeting och så, att de styr vilka annonser du får se, vilken politisk reklam du får se och så. Och, nu vill vi att du ska bli jättearg så att du antingen struntar i att rösta eller att du liksom skjuts in mer i den folla som vi vill ha dig i. Jag är lite skeptisk till att det här funkar så bra som de som säljer det säger. Men jag tycker ändå att det är en... Det är oroväckande att vi inte, så att säga, alla läser samma dagstidning längre. Ja, jag förstår. Lite grann för nästan flika in som en följdfråga. Du får säga till om du inte känner till det här, för det är ganska nytt nu när Google diskuterar om att Chrome ska börja filtrera ut annonser så att de inte målsöker dig. Och det låter ju jättebra sådär. Det som är kanske lite mindre lyckat i det avseendet är ju att Google själva ska bygga en tjänst som gör det åt dig. Så i princip konkurrerar de ut sina egna konkurrenter. För du vet ju själv, Google är ett väldigt stort är en väldigt stor försäljare av annonser. Ja, det här blir ju på sätt och vis en given konkurrensrättslig fråga. Där får man ju se om vad Google gör med sin dominerande ställning på online-marknadsföring. För jag menar, där har vi ju aktörer som Facebook, som Amazon, som Google. Och om de då gör en lösning som i princip gör det omöjligt att leverera annonser för andra. Men det blir ju väldigt svårt att se för vem blir det här bra. Jag ska ju säga det, jag har ju absolut inte tänkt färdigt här, men rent konkurrensrättsligt får man ta en titt på det. Och sen är det ju det att överlåter vi det här till en central aktör, då måste vi kanske kräva olika saker av den, som att den ska vara transparent och att det inte ska finnas någon... för ta till exempel PageRank-algoritmen i jämförelse. Google är ju relativt ovillig att säga exakt hur PageRank fungerar. För du har sökmotorsoptimiseringarna och du kommer ju få en hel industri av... annonsoptimiserare som arbetar på olika sätt att kringgå då den här typen av filtrering. Ja, men det gör det också. Det kallas ju för SEO eller Search Engine Optimization. Sen om det är kringgå eller positionera sig högst upp som gäller, det är väl beroende på vem du frågar. Men lite grann vill jag också säga att jag tror inte Google kommer att filtrera bort andra annonser. Däremot kan de ta bort cookies och filtrera cookies och göra sådana här säkra maskiner som gör att inte leverantörerna kan se vad du har. Du vet ju själv hur det är med om du går in på Facebook, så helt plötsligt har du en väldigt massa reklam för just det där du tittade på i en annan affär. Det verkar som det är det de håller på med. Här ska jag erkänna, jag har bara läst om det idag, så det är helt nytt för mig. Och det är ju en motfråga jag har. Jag, som lekman, så förstår jag inte riktigt varför har vi cookies? Varför har vi inte bara vanlig statisk HTML? Okej, nu är jag väldigt gammelfarfar här. Det är ju de lösningar vi bygger in i systemet, som cookies, som att det blev JavaScript istället för något annat och så. Det är ju för att kunna tillgodose industrins behov. Ett exempel som varför lyckades vi få fram säkra betalningar på internet? Ja, det var ju då sexindustrin som ville se till att det fanns säkra och någorlunda anonyma betalningar. Jag kommer att tänka på den där grejen Internet is for porn. Jag tror du har sett den på YouTube där. Nej, men vänta två sekunder. Okej, du är helt rätt ute. Men jag vill bara kommentera att cookies absolut inte bara är en industrifråga. Utan det handlar om att du måste kunna ha en identitet för att kunna spara inställningar. Du skulle inte kunna logga in någonstans om du inte hade cookies. I alla fall som internet ser ut idag, va? Så någon mekanism måste du ha. Sen om den missbrukas, det är en helt annan diskussion där. Men
tekniskt sett så är cookies, vi kan inte leva utan det. Försök få din mailklient att funka utan en cookie. Ja, och jag säger ju inte att det i alla lägen är fel och så, men cookies funktionalitet har ju delvis drivit på av av kommersiella intressen som kanske inte alltid har den enskilda individens bästa för sinnet. De vill att man ska köpa saker och så vidare. Och det är ju det här jag tycker är intressant ur ett juridiskt synpunkt, att det är många av de här närmast fiktiva avtalsförhållandena och så vidare. Du har den här cookie-samtyckesknappen och så har du 100 sidor juridisk text för att de ska få spara data och göra vad de vill med det data. Ja, precis, för det är ingen som läser det. Är det ju något slags antytt avtal mellan dig och dem. Och så har du alltid någon sån här, det här ska prövas i enligt delstaten Kaliforniens lag. Och sen så ska det dessutom så måste du gå med på medling. Du har inte rätt att ta det här till domstol och så vidare och så vidare. Jag menar, det här är ju en utväxt av de så kallade shrinkwrap-avtalen. Okej, shrinkwrap. Alltså det kanske, om ni tänker på att man kanske köper hem en vara så river man ju upp shrinkwrap. Vad är det? Krympplast. Alltså det är sån här plast man sätter kring grejer. Och så fort du har rivit av den, då har du gått med på det avtalet som satt förhoppningsvis på utsidan och talar om att öppnar paketet så går du med på detta. Eller hur? Det är så det är. Ja, exakt. Och det är ju det här att de använder ju väldigt många sådana metoder att på något vis, du är på förhand bunden och så. Sen är det ju det att ta till exempel att tidigare köpte du din mjukvara så som den är, men Microsoft är ju ett paradexempel i deras Office-suite att de vill gå över till en prenumerationsmodell och bli något slags Netflix fast för Microsoft Word. Ja, men det gör nog ganska många. Visst är det så. Det är ju, och jag tror ju, även Windows kommer förmodligen, gissar jag, det är inte så idag, men det har snackats många gånger om att Windows själv skulle bli en prenumerationsprodukt liksom. Och det är ju, alltså hela prenumerationsmekanismen är ju det som jag kallar för death by a thousand paper cuts. Det vill säga, det kostar bara 10 spänn i månaden, men racka på ett antal sådana där så börjar det kosta en hel del varje månadsslut. Och det har du inte riktigt kontroll över. Precis, och just antagandet här är ju att det alltid är online. Och i vilken jurisdiktion är du där? Är du då? Det kan man ju fråga egentligen. Ja, det är ju nästan det vi hade lite grann i början av den här frågan. Vi får lämna den nu. Jag tycker den har varit jätteintressant att snacka, men vi har flera funderingar. Så här då. Ett år efter att lag 2020:62 om hemlig dataavläsning trädde i kraft. Vad har vi nu för erfarenheter? Det är fortfarande i sin linda. Jag är inte så bekant med frågan, men tanken är att vi ska ha möjlighet att gå mot den allra allvarligaste brottsligheten. Det här är alltså att jämföra med kameraövervakning, där det är som kanske den mest allvarliga brotten vi vill lagföra. Det är grov organiserad brottslighet, det är mord etc. som vi verkligen vill få fram en lösning på. Då behöver polis och åklagare de spaningsåtgärderna. Sen är det ju en sak att sådana här tvångsmedel är kostsamma. Så det agerar ju begränsande det också. Mm, men vi har inte tillräckligt mycket data för att göra någon bedömning av det ännu. Statens integritetsskyddsnämnd ägnar sig åt en del uppföljningar av det här och så förmodligen kommer vi att få se rapporter ifrån dem rörande det här. Okej. Okay. Ja, men om vi säger så här då, skulle du säga att den har fungerat? Om du vet det överhuvudtaget liksom? Ja, det är nog tyvärr tror jag att det är för tidigt att yttra sig om det. Mm. Ja, men, men som sagt, det stora som händer nu är ju de här olika krypteringstjänsterna. Men där är det ju snarare det att det europeiska samarbetet på straffrättens område verkligen har burit frukt. Med Encrochat och de här andra lösningarna som gör att vi får tillgång till olika brottsnätverk och deras kommunikationer och att de talar helt öppet om det. Det är ju, men, och det tycker jag är en så här intressant sak, liksom just problemet med tillit och sådär, att du har en
ja, brottslingar. Nu kan man inte säga att de är en helt sammanhållen grupp och så, men många av dem som har använt det här har kanske inte varit så tekniskt bevandrade eller inlästa på de principiella frågorna rörande det. Eller tillräckligt paranoida. Ja, men de har ju helt och fullt tillitat på den här appen. Varför ger de den en så total tillit? Det är ju samma sak som ett online-casino. Har du sett vad deras liksom sannolikheter är på den? Har du tittat på deras kod och vad sannolikheterna är på den enarmade banditen som du spelar på? Nej, jag tror inte det, för då skulle du inte ha spelat, eller hur? Nej, precis. Och jag menar, jag kan till exempel tycka att det är okej att liksom köpa en skraplott på Svenska Spel, för jag vet att den står under tillsyn från Lotteriinspektionen. Men det är så intressant. Och du ser det överallt, till exempel Mt. Gox, som den var väl baserad i Japan, den servern som handlade med kryptovaluta. Det visade sig vara en enda stor scam, eller ett bedrägeri. Och just det här med att du har ett online-konto på någon server någonstans, och den sköter din kryptoplånbok etc. Och då ska det vara fullkomligt säkert och hemligt och alltihopa. Nej, om den som sköter din server är en bov, då är det inte säkert. Om den som sköter din server är oförsiktig, då är det inte säkert. Nej, det där är någonting man har kämpat med, men ja, vi kanske inte ska gå in och prata så mycket om kryptovaluta. Det är ett intressant område. Men vi har två frågor kvar, så jag tar frågan från Peter, också på Facebook. Han undrar om MD5. Den här hash-standarden för att kontrollera datats äkthet, den är osäker, och det går alltså att ändra data och lura MD5 och påstå att nej, det har inte ändrats. Och då är det ju så här då. Ändå används den här standarden av många forensiska verktyg. Egentligen handlar det inte just om den standarden, utan mer om vilka brister i forensiken som ändå kan accepteras i en rättegång, och ja, naturligtvis de som inte kan det. MD5 är ju till att börja med en mycket bra fråga. Den används ju för att förse filer med digitala fingeravtryck, och det är ju så vi kan söka igenom stora datamängder och stort antal filer efter redan känt övergreppsmaterial till exempel. Här är det ju viktigt att se att juridiken är ju en del av samhället, och vi lutar oss ju mot vetenskapligt och yrkesmässigt kunnande inom andra områden, datavetenskapen, ingenjörsvetenskapen, medicinen. Se till exempel på, om man jämför med något annat, diskussionen kring skapvåld mot barn, där vetenskapliga insikter ledde till att vi helt omvärderade det och det blev väldigt många friande domar. En av grunderna då i vårt rättssystem här i Sverige är en fri bevisprövning. Man kan ju alltid åberopa den bevisning man vill. Men om en metod visar sig vara förlegad och osäker, så kommer det alltid ha ett väldigt lågt bevisvärde för en domstol. Vi måste dock ha en förståelse för att det här är ju statt i utveckling och så. Och även om just ha en MD5-hash och sådana saker har begränsningar, så kan det ju fortfarande finnas mera lite snävare applikationer där, som till exempel att jämföra, är det här samma fil? Fast den har liksom kopierats. Men en fundering då, Håkan. Om jag ställer mig rättegången och säger det där är faktiskt så att ni använt MD5, kasta ut bevisen, de räcker inte, jag vägrar ta emot det här, det går inte. Kan jag göra det överhuvudtaget? Ja, det står det ju fritt att säga det, men det man säger ska man ju också underbygga. Och då får du ju så att säga, det kanske är något av en uppförsbacke att du ska bevisa att MD5, att det där inte är något att ha. Då kommer du å ena sidan att ha IT-forensikerna som kan det här och ska vittna om det och så vidare. Då får du väl åberopa dina egna experter och så vidare. Och sen så ska man ju ha, sen ska man ha i sinnet att domarna ofta inte är tekniska experter på det här, utan i stor mån lutar sig mot den vetenskapliga läget så som man förstår det. Men det är ju det som på sätt och vis är en storhet, att om du kan påvisa genom
ett gott underlag att det finns alla anledningar att betvivla att den här metoden är bra för det här syftet. Men som sagt, det kan vara något av en uppförsbacke. Men det står det ju fritt att hävda det. Men man kan inte bara liksom få dem att avvisa bevisning. Det är ju inte som i USA att det är någon slags nej, ni får inte visa ni får inte visa videon där jag skjuter mordoffret, för den kom till på ett oriktigt sätt. Nej, om den har tillkommit på något olagligt och oriktigt sätt, då kommer vi att ta det i sin egen ordning. Men vi har fortfarande en video där du i och för sig inte bestrider att det är du som skjuter mordoffret. Så det är lite så vi tänker. Ja. Det känns som att åtminstone inte kommer att kunna göra det till någon tv-rättegång där alla så skriker på varandra. Man kan ta ett till exempel här. Till exempel stulen data. Om det var Liechtenstein eller Luxemburg, jag tror det var Liechtensteins centrala bankmyndighet. De hade varit i bryderier med många andra EU-länder på grund av deras väldigt extensiva tolkning av banksekretess. Och det gillade ju inte skattemyndigheterna i andra EU-länder. Så det slutade ju med att Tyskland i princip gav en senior tjänsteman flera miljoner euro och asyl i Tyskland för att han skulle ta med sig en laptop som var full av alla kontouppgifter och kontoinnehavaridentiteter i de liechtensteinska bankerna, och det blev ju en stor skandal. Men de använde ju de datorna för att upptaxera tyska medborgare och sådär. De delade ju även med det till svenska skattemyndigheter till exempel. Och det där är ju en intressant sak. Var det där brottsligt på något sätt? Ja, det får man ju diskutera. Enligt Liechtensteins lag så var det förmodligen brottsligt. Och enligt den tyska så var det kanske inte då, eller? Enligt tysk lag så var det ju någonting som tyska staten bestämde sig för att göra. Då är det väl en anarki om det är två stater som gör saker mot varandra. Men väl krig kanske? Ja, men man kan se det som någon slags cyberkrig och så. Men tanken är ju den. Säg att till exempel jag åberopar en video som har tillkommit på något konstigt sätt. Och jag kan liksom inte spåra dess. Jag kan inte spåra beviskedjan. Hur har den tillkommit? Sen kan man ju alltid ifrågasätta vad är vi oeniga om? Är vi eniga om att det är du som har skrivit det här på internet? Ja, det är vi i och för sig. Men jag menade inte att hota någon. Eller jag menade inte att kränka någon. Ja, men bra. Då är vi ju inte oeniga om det. Men till exempel om man säger att det där var inte jag. Det är någon annan som måste ha använt mitt konto. Man ska alltid hålla i sinnet vad är det man är oenig om. Och där kan ju frågor som bevismaterialets integritet och beviskedjan, hur säkrade vi det och hur har vi liksom hanterat materialet därefter? Och allt det inverkar ju på liksom den vikt som man ger till ett bevis. Till exempel då att vi kan påvisa att du hade narkotika i ditt blod, men du kanske invände passiv rökning. Och i vissa fall går det inte att kontrollera den invändningen. Nej, men det är väl den gamla idén med hellre fri än fälla. Men du, jag har en sista fråga till dig. Vi kommer till slutet här i det. Och det är ju den frågan som vi alltid ställer till folk vi intervjuar i någon på något sätt. Och det är så här. Vad ser du för faror och möjligheter i framtiden för IT-säkerheten och lagen? Ja, här knyter vi tillbaka till det du sa i början. Jag tycker att teknikutvecklingen i många fall har sprungit ifrån vår lagstiftning. I Sverige, i USA, i EU, globalt. Och man ska ändå tänka på att vi i Sverige är i framkant och har kommit långt vad gäller digitalisering, ny teknik. Jag hoppas att vi får se en mer teknikneutral lagstiftning i framtiden där man ser mer till en lags effekt på samhället i stort än att låsa fast sig vid vissa teknologier eller särfall. Liksom. Tänk om man skulle ha skrivit
ja, vad ska jag säga, en RAR-lag och en ZIP-lag beroende på olika former av filkompression. Men en fara jag ser, det är ju det här att den personliga integriteten har blivit ett slags trumfkort i debatten nu. Där man inte behöver utveckla varför det är en bra idé att staten och företagen inte spionerar på oss varje vaken minut. I kriminalpolitiken så låter man ju så ofta nöjas med strängare straff när den verkliga problematiken ligger i att visa att ett brott har begåtts. Vi behöver ju bli bättre på att använda statens resurser effektivt när vi bekämpar brott. Vilket i sig innebär att vi gör färre intrång i förutredningarna ovidkommande personers privatliv. Ja. Och det tror jag kan vara vägen till en bra säkerhet. Då får jag tacka dig, Håkan Andersson, alltså åklagare bosatt i Östersund. Och faktum är, kan jag säga det här då, jag och Håkan har känt varandra ganska många år. Vi har ju jobbat tillsammans med gamla Radio Unga Forskare-projektet som lite grann är en föregångare till den här podden i någon bemärkelse. Och ja, där har vi även haft med folk som Anders Sandberg och Jenny Mångs och många andra. Men det är kul att ha dig tillbaka i studion, om så bara för en liten stund. Tack så mycket.